Det här är Luleå. Och det här, det är Luleås energi. Eldriven industri och sena kvällspass. Restenergier och morgonkaffe. Djup detaljkunskap och jädrar anamma. Ett fossilfritt energisystem som skapar världsunika förutsättningar. Och så Olle, redo för match. Vi använder vår energi för att göra skillnad. Ibland stor och ibland lite mindre. För att lyckas gäller det att aldrig hamna för långt bort. Visst, här finns bra med plats och utrymme att få distans till saker och ting. Men vi är faktiskt närmare än man kan tro. Vi är nära viktiga samtal i stora sammanhang. Mormor, varför är man ledsen ibland? Nära Jan-Eriks nya frukostvanor. Nära nytänkande industrier. Nära avgörande beslut och investeringar. Nära kraften i det lokala. Nära nog att förstå att du struntar blankt i att vi sitter på klimattoppmöte och berättar om ett världsunikt energisystem. Om det är strömavbrott hos dig på Nävervägen. Eller hur, Monica? Ja, det struntar väl jag i. Oavsett om det handlar om de små eller stora frågorna, så vill vi alltid vara där vi behövs som mest. Nära nog att göra skillnad.